svänger vi av ifrån Carola älskling. Shit. Ja. Bra jobbat. En gångare med. Någon som har varit ute på krogen kanske. Stan ligger tyst. Verkligen. Klockan är ju också, jag vet inte vad den är. Halv fyra. Hemma. Nu ska vi packa ur. Går det bra? Och du sitter bara snällt och väntar. Ja. Här ser det ut som det har regnat, älskling. Ja, kommun som har spolat gatorna. Ja, varje natt. Med... Snyggt ska det vara. Öppna vårat nyinköpta, vad heter det? Billås, rattlås. Så. Nycklarna sitter på Saras nyckelknippa, så jag slängde inte ner nycklarna. Hoppas jag. Annars får vi jobbigt. Gud, vilken tyst stad vi har. Ja, det är ett ställe som får ta detta. Ah. Är det någon kebabställe? Vad var temperaturen nu? Nej, jag vet inte. Nej, jag tyckte du sa att du hade ändrat till det. Nej, det... Tvärtom. 28-30 grader måste det vara. 28 i alla fall. Eller ja, 26 plus. Det är väldigt luftfuktigt. Ja. Det är en stor skillnad mot vad vi har känt innan. Högre upp. Ja, vi har i alla fall kommit fram. Klockan är 4. Ja, inpackade. Avlarmat. Asen är på i... Känner du vad det luktade? Ja, värme. Ja, värme. Ja. Och det luktade som en sommarlägenhet. Ja. Eller någonting. Jag kände igen doften från när man har varit i... På charter och det har varit varmt. Vi går ett varv. När man var på charter, någonting sånt där. Ja, alltså det var någon sån här varm doft. Ja. Så, åh, det här rummet har inte använts på ett dygn. Nej, precis. Och så är det varmt och... Ja. Så luktar det hemma hos oss. Mm, de har varit och tänt här. Det är därför det luktar illa. Man har glömt att... Ja. Så här ser man hur de där grejerna öppnas upp i marken. Om det är någon som har varit här och slängt sopor så ser det ut så där då. Och sen under där så är det såna här. Vanliga sopcontainer. Ja. Men det, alltså underhållningen är nu på topp. När man tänker på vad man ska säga. När klockan är 4. Vad sa vi att vi hade åkt då? Sen 10:30 ungefär. Ja. Och. Nej men så. Vad tog du nu? Här var en till. De är inte klara än kanske. Öppnat. Det är en som är ansvarig för öppningen liksom. halv elva till klockan 15:30 då. Ja. Och så lite stopp och sånt där. Men ändå resande fot. Här är köksbutiken. Hur många steg. Ja. Men nu slipper vi köra imorgon. Ja. Och nu står du på en gratis parkering. Ja, det är jättebra. Jag säger du, eftersom det är Sara som mest kommer köra bilen. Ja. Det hade velat veta det liksom för länge. Om man står på samma plats. Ja. Jag måste skriva till Desi och fråga imorgon. Mm. De här gratis parkeringarna. Hur funkar de? Om det är 72 timmar eller? Ja, men precis, om det finns något sånt. För det är väldigt mycket ruljans ändå, tycker jag. Men det kanske finns vissa bilar som har stått längre. Men det är därför jag tänker att det är bäst att kolla med någon som vet. Alltså vi måste ju börja sova på dagarna nu. Det här är jätteskönt. Och då börja. Jaha.
Ja, jag menar. Älskar ju siesta. Oh, vet du vad du glömde? Nej. Kolla här. Ja. Man lägger ju på solskydd där. Jag lämnade ju den. Mm, man ligger ju i bilen. Det är sånt vi lär oss. Ja, apropå att husbilen, eller husbil. Nu kan jag inte säga husbilen. Nej. Jo då. Vet ni vad? Ni får, nu så här mitt i natten, ska ni få reda på en överraskning. Att det kommer en video på söndag om när vi packar i bilen. och packar ur morsan och farsans husbil. Ja. Så bli inte förvirrade när den kommer, utan kolla på den. Det blir goda grejer. Bra ämne. Vi kommer ju börja summera vårt husbilsliv nu, tänker jag. Det här är första filmen i en serie av summering av husbilsliv. Men nu blir det Spanialiv. Gud vad gott. Det är helt tyst på gatorna. Ja, jag hörde hur mycket jag lät. Ja, du skrämde. Mina nycklar. Och Sorry har varit jätteduktiga. Han har inte gnytt någonting. Det var en gång han ville fram i framsätet. Ja, men då tror jag han var... Jag vet inte, vi hade ju stannat bara typ en timme. Han kanske glömde att han skulle gå på toa och så. Nej, men det gjorde han ju. Ja, han tyckte vi hade åkt lite för länge kanske. Ska ja, vi inte gå... han behövde sträcka lite till på benen. Men han kissade flera gånger. Men han hade kanske druckit lite vatten också. Ja, han har inte öppnat vattenflaskorna vi ställde in till han själv. Så de har vi fått öppna hela... Hälla på. Men han har druckit medan vi åkte och sånt. Det tänkte jag att han inte skulle göra så mycket. Nej, men det, känns... det blir ju varmt för honom också. Liksom. Även om vi har ser bilen och allt det här. Ja. Alltså. Det blir varmt. Vi dricker medan vi kör. Liksom. Oh. Nu kommer doften av bröd. Nu bakar de bröd. Det här är ju gött även på morgonen. Men nu, ja, nu är det ju morgon. Fast nu luktar det mest. Ja, det är ju för tidigt. Här är brödbutiken. Här är, kommer han hämta bröd. En runda till. Här har vi ju brödbutiken på morgonen. Eller det är inte den du går till på morgonen. Nej, här har Sorro ett eget parkeringslås här. Ja, vi ska sluta babbla nu. Nu ska vi gå sista sträckan här och så han får bajsa lite. Ni är fan skvätt på golvet. Ja. Sov så gott på er. Puss, puss. Hej då.